alla och välkomna till en helt ny video här på min kanal, min lilla kanal. Ja. Ja, om ni vill veta varför jag inte har lagt upp så mycket så är det på grund av att jag inte har orkat. Men nu de två senaste dagarna har jag lagt upp dagligen. Det är riktigt nice. Här har vi en katt. Lilla. Ni som inte trodde att jag hade en gitarr, det har jag väl bevis på, det har kamerabevis. Okej, kika här om ni inte trodde jag. Det här är andra gången jag spelar in den här videon, för den andra blev ljudet jättekonstigt. Ni som inte trodde att jag hade en gitarr, här ser ni. Inte för att jag sagt något. Och varför jag inte pratat i mina två senaste videor, det är för att jag faktiskt har varit lite sjuk. Jag åker inte. Strymde. Men jag har varit sjuk i alla fall. Igår och lite idag, så jag har inte varit vid skolan idag heller. Så. Men ja. Vill ni att jag ska spela gitarr i en video, så skriv jag spelar gitarr i kommentarerna. Eller nej, inte. Vill ni se lite datavideo, så kommer jag nog snart. Det bara, jag håller på att träna på att uploada från datan. Japp, så. Liten video av att beskriva var. Eller varför inte har spelat in? Jag har inte haft tid och lust för att göra det. Nu har jag äntligen fått det. Så typ varje dag kommer jag komma med video. Och kan jag nå 30 subs innan julafton, så kommer en riktigt, riktigt liten specialvideo. Ja, så hoppas att ni subbar och gillar den här videon. Så kan jag till och med komma en video imorgon. Eller det kommer det nog. Så vi ses någon annan.